Hej allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Här sitter jag och är väldigt svullen och blåmärkig. I förrgår så fyllde jag läpparna och igår, eller var det för bara någon dag sedan så fyllde jag både läpparna och kindbenen så att jag är lite blå och svullen. Hur som helst, jag har precis tagit en dusch och duschat av min bruna sol som jag sov med i natt. Och nu tänkte jag sätta mig och fixa mig lite grann, för idag är det Iconfest. Och Iconfest, det är väl som en influencerfestival eller vad man ska säga. Och det kommer vara liksom uppträdanden, livepoddar och föreläsningar och sånt där nu på dagen. Och sen ikväll så är det typ som en gala eller awards eller vad man ska säga med prisutdelning. Och jag är faktiskt nominerad i 2 stycken kategorier. Årets blogg och årets youtuber, tror jag. Inte för att jag tror att jag kommer vinna någon av dem. För att det är ju väldigt många som är mycket mer engagerade än mig. Både på YouTube och med bloggen liksom. Men det är ändå kul att vara nominerad och kul att gå dit ikväll också. Så ja, jag ska som sagt sätta mig och fixa mig lite grann nu. Och sen kommer Jossan komma hit och så ska vi fixa oss det sista tillsammans innan vi åker dit. Och så kanske vi även ska möta upp Sofie som ska haka på. Så det kan nog bli skitkul. Lite tjejgäng. Good morning. God morgon. Går det bra? Jag ska sminka mig lite grann. Woo! Man ser ut som ett monster med... Ja, lite blåmärke då. Det är svart, typ. Ja, alltså jag måste ju försöka täcka det jävla blåmärket. Alltså det är helt sjukt. Det är typ en svart stor fläck på kinden liksom. Tänkte jag ta någon så här concealer-palett från NYX. Så tar jag den här rosa. Tjort! Ska vi se... Fan. Ja, så jävla typiskt alltså. När man typ för en gång skulle gå ut och göra någonting så ser man helt blåslagen ut. Ja, mycket bättre. Och så ska jag ändå lägga på foundation och sånt där också. Tada! Ja, nu har jag sminkat klart mig. Så här blev det. Och eftersom det är festival så tänkte jag vara lite festival extra. Körde på glitter ögonlock. Men alltså vad fan ska man ha på sig nu då? Jag tänkte typ ha den här på toppen. Alltså man ska stoppa in armarna här. Så att det blir liksom så här. Men byxor. Alltså inte de här mjukisarna, men... Vi funderar typ på att ta mina blåa kamouflagebyxor. Ni vet de som jag visade upp i en hall. Ja, jag ska testa ut lite kläder. Hallå förresten, jag har så satt ut en fågelmat. Och så har det varit massa små fåglar här nu på morgonen och ätit. Så jag satt och spanade på den, så jävla söta. Gud, som en panskjus. Ja, så här lite ljusare. Jag måste fixa håret också. Jag vet inte om jag ska ha lockigt eller om jag typ ska ha rakt. Jossan är på väg hit förresten också. Och sen ska jag byta om och sen är jag fan redo. Så där då är håret färdigt och byxorna på. Vänta, jag visar så ni ser lite bättre. Så här tänkte jag. Ja, det funkar väl, eller? Ja, jag tror faktiskt att jag kör på det här. Cringe. Hej, snygging! Hej! Tjena! Hallå, snygga byxor! Tycker du? Jävlar! Men man ser igenom. Hallå, kolla mig, jag bara army. Oh, men jag kan inte bestämma vilken topp jag ska ha. Jag heter Olli innan filma. Hej! Antingen den här. Ja. Eller... Den där. Svårt alltså. Jag gillar typ den andra. Den som... Nej. Den här? Ja. Ja. Dilemma. Jag tyckte ärmarna var så fin på den. Mm. Jag testar den på och så får vi se.
Ja. Det är typ perfekt ute nu. Fan vad nice. Jag har sett folk glida runt i sån shorts och t-shirt. Ja, jag får panik. Jag tänkte att de här kommer bli skitvarma i såna fall. Jag blev skitvarm nu när jag kom in. Och så fläkten står redo här, så att... Ja, ja, jag tar en rulla direkt så jag kommer iväg. Okej. Puss, puss. Bra. Det är rådigt kul. Jag har petat näsan i bakgrunden. Ja, ha det så kul. Ha det så kul, sen. Ja, hallå, vänta, du har lite läppstift runt rutan. Ta bort nu. Nu. Bra, puss. Puss, puss. Nu är det fest. FF. Oj då. Oj, oj, oj. Let's get the party started. Liksom. Vad fan, jag kan yes. inte bara låta det ligga där i att vi ska hälla redo. Annars har vi Fireball också. Nej. Ja, nu har jag bytt till den här toppen. Så här ser det ut. Alltså jag vet inte, för den här var också, den här var typ snyggare, men den var så jävla kort och liten liksom. Känns så jävla exposed. Fan, jag vet verkligen inte. Jag bara väntar på bubblan. Du bara kork upp. Vad fan, vad tycker ni allihopa? Alltså den där var ju så jävla fin. Mm. Men det som du säger, om du... Den här är ju lite kortare än den andra. Alltså vilken jävla beslutsångest jag får. Ja, okej. Så här ser den här ut. Och så här ser den andra ut. Hmm. Alltså den här passade typ bättre till just den här stilen på byxorna. För den andra är lite mer midsommar. Typ. Jag kör på det här då. Ja, det blir den här nu. Ta den. Ah. Okej, okay, korka upp då! Bra, bra, bra. Korka upp, korka upp. Hjälp. Jag vet inte. Jag blir alltid så jävla rädd. Jag med. Alltså de här byxorna är så större, kolla nu. Och sen måste jag väl typ knäppa upp den. Alltså den har fyra knappar. Man bara, alltså om jag måste springa på då och kissa, då är det bara... Skynda knappen. Då sliter man ju loss knappen. Liksom. Ja, men gör nu då. Du måste klara det hela. Ja, ja. Då, har du sett den där memen med typ en liten potatis eller vad det är, så bara, när man har en byxtest på sig så går på toa och bara sitter man där helt naken och bara skål. Hallå, mina naglar som jag gjorde igår kväll. Och gud, nu börjar svettas här på läppen. Mm. Och gud vad varmt det blev. Då för att jag tog en klunk av bubblet. Då bara kände jag att det bara blev värsta värmechocken. Ja. Men fresh to death. Wow. Goals. Men du kunde ju nästan. Hallå, Joddeljussan. Flöjten. Du. Ja, det blir fan bollar på huvudet också. Lite av mitt signum, va? Yep. Skål. Alltså jag glömde typ bort att jag vloggade, men vi är på väg till tunnelbanan nu och ska dra till Iconfest. Alltså det blev ju lite senare än vad vi hade tänkt, för vi är lite trevligt hemma. Ja, vi är lite för hemmakära båda två, så att vi satt hemma liksom och ja, men drack drinkar och lyssnade på musik och så där, hade skittrevligt, så vi bara fan, nu har vi varit här i några timmar. Men ja, alltså det är så jävla varmt ute, det är minst 20 plus och jag håller på, alltså det rinner svett. Det här sminket ni ser nu, det kommer ju inte vara kvar när vi är framme. Alltså muschen här, svettdropparna över läppen. Oh, men we are ready. Får vi se vad som händer där då. Spännande. Alltså jag blev så hes för jag blev så himla pollenallergisk, så att jag höll typ på att tappa rösten för jag får så här astma. Alltså det är så jävla varmt, jag får panik. Men det tog typ en halvtimme eller någonting att åka till Stockholmsmässan bara, va? Mm. Så vi är på väg. Men alltså kolla, look at this fucking weather. Alltså det är sommar. Jag är typ nervös för jag vet absolut inte vad vi har att vänta oss. Nej.
divan. Det är lite varmt va? Det är svettigt. This is life. Hallå, vi kollar schemat nu på Iconfest och alltså allting är typ slut nu. Alltså vi är på väg in nu, men klockan är liksom 4:15 typ. Och allting slutar liksom 18. Så att det känns typ som att alla har gått hem nu och att det är liksom slut för dagen. Mm. Och så är vi inne i sista sekund som vanligt. Ja men det är alltid så här, vi är alltid ute i sista sekund. Ja men vi har så jävla kul med varandra så jag känner bara att vi behöver liksom inte. Varför ska vi behöva någon annan? Ja, eller hur? Fan, det var ju, bästa festen var ju hemma. Enstöringarna. Ja, men eremiterna. Men vi får se vad som händer när vi kommer dit helt enkelt. Vi hoppas att det är lite drag fortfarande. Lite galla i kvar. Ja, men lite party. Och Sofie hann inte följa med heller. Så jävla tråkigt. Jag tänkte bara att ju fler man är desto bättre. För det blir roligare faktiskt ju fler man är på sån här. Helst när det är såna här tillställningar. Men ja, vi får klara oss på egen hand då. Vi har gjort det för, vi klarar det. Ja, faktiskt. Vi tar det här. Okej, så nu är vi framme här. Ursäkta. Älvsjömässan eller Stockholmsmässan? Okej. Okay. Alltså det känns lite skämmigt att komma så här sent också. Ja, för att det känns som att... Är de för fin för att komma ut? Ja. Plus att det kommer ju inte vara någon där typ, känns det som. Nej, jag vet inte, kanske skitmycket folk. Nu börjar jag få lite panik här. Vart är det? Han bara andra sidan. Man bara, är det ditåt? Eller är det ditåt? Okej, okay, då var frågan till personen. Det ska vara på andra sidan. På den sidan. Det ska vara på andra sidan tunnelbanan. Så att vi försöker väl springa över spåret då. Nej då. Man får inte springa över spåren. Pendeltåg. Ja, pendeltåg då. Vi kommer typ inte ens hitta. Ah. Alltså innan vi har kommit fram så har det ju stängt. Okej, nu är vi här. Jag är med på panik. Ja, det här händer då. Absolut. Åh jävlar. One eternity later. Nej men alltså, jag får panik. Det är så mycket kids här och alla bara, Isabel, får jag ta en bild? Jag bara, det är så jävla roligt. Men jag är så svettig. Men hallå, vad är det som händer här då? Är det något roligt? Eller har vi missat allt roligt? Förutom alla roliga... Alla barn. Ja men alla som kommer fram, det är ju skitroligt bara det liksom. Jag menar, är det något liksom framträdande och grejer eller? Det här kan ju vara typ det gulligaste jag har sett. Alltså kan du minna för henne för hon är bäst. Hejdå, och gilla! Ja, så är det bra. Jävla söta. Okej, nu är jag klar känner jag. Nu ser jag en drink. Jag tycker lite synd om dig faktiskt. Kommer du hitta en drink någonstans? Ja, det är körigt. Vart sitter vi då? Här kan man ju... Ja, här kan man ju chilla. Barn.
Alltså det känns ju olagligt att sitta och dricka öl när man ska vara här. Ja, jag känner också att det känns jävla opassande. Det känns lite som abuse på något sätt. Ja, vi sitter och dricker öl och träffar små kids samtidigt. Typ. Nej, men jag känner att det är dags för lite chips. Tack så jättemycket du som gav mig chipsen. Det här är alltså, det är grejer. Det är som gjort kryptoskuret. Jag älskar verkligen chips. Chips i livet. Okej, update. Vi såg nu att insläppet till liksom själva liksom prisutdelningen det där börjar, vad var det, 19? Ja. Och insläppet var typ 18.30, 18.45. Så att vi, klockan är nu 17.26. Så att det börjar ju liksom om en timme typ. Så att vi kommer inte hinna åka hem emellanåt. Nej. Så vi får väl typ sitta här och chilla då. Så vi är så jävla. Men vi är fan sämst alltså. Vi är så dåliga på att planera. Vi har världens framförhållning. Ja, jag kommer ju till det typ 12 idag. Ja, vi ska bara byta om och sen åka. Men sen så händer det något. Så vanligt. Och nu liksom, nu är vi lite strandade här tills, ja, för det börjar om en timme. Det känns inte som att vi ska stressa hem, hinna typ ta av skorna, sen ta på skorna igen liksom. Ja, men så vi sitter väl här. Ja, vi får väl hoppas på att det är fler som vi känner som trillar in här snart så man kan typ hänga med dem. För nu sitter vi liksom, ja, ni ser ju. Helt själv. Vi är ensamt. Ja. Isabel, Isabel Strömberg plus en. Hur kan man få en bekräftelse? Jag kan tänka mig att det här är kanske Isabel Strömberg. Ja. Varsågod. Ja. Tack så mycket. Hon släppte sin singel Turn Up The Fire för ungefär 2 månader sedan och har över 2 miljoner streams på YouTube. Ge en varm applåd, Nova Bianca Ingrosso, Margot Dietz, Samir Badran, Isabella Löwengrip. Jag tycker Johan får sänga. Oj, nu blir det dröm. Bianca Ingrosso! Kul att få vinna årets influencer. Jag älskar det här yrket. Vi är så jävla grymma allihopa. Vi är världens bästa följare, världens bästa fans. Vi påverkar alla på så bra sätt vi kan. Och tack så hemskt mycket. Hey, tell me where we're going astray. How we treat each other. I wanna know what we're still trying to find. Still trying to hide the scars. All my friends are never changing, so I won't give in. I'm trying to hide my flaws. All my scars are never changing, so I won't give in. I'm trying to hide my flaws. La la la. Ja, vad händer nu då? Man tar en prilla. Klockan är 9. Ser ni? Vilken vacker sommarkväll. Ja, 10:09. Det är så en jävla fin sommarkväll. Klockan är 9 och det känns som att det är liksom mitt på dagen typ. Så att någon uteservering kanske, månne. Månne. Det är väl lika bra att öppna boxen. Oj.
Jag vet vad det är. Oj. Går det här? Sunkist. Self-tanning face cream. Oh, den sparar jag. Lägg ner här. Va? Vad är det här för något? Bro Tamer. Man bara, om man ändå hade hårstrån på bryna. Ja, men jag sparar. Clean up your act. Clean up your ass. Clean up your ass, man. Åh, det är en sån här jag ville ha. Som att torka ansiktet med? Ja. Fan, vad nice. Fick du en sån? Gratis, gumman. Jag känner bara gratis är gott. Här sparar vi. Nej, ja, men då sparar jag också den där. Det kan ju vara nice. Nej, jag gräver djup här inne. Du har det, har det, har det. Har det, har det. Kom in, kom ut. Du har en hare på dig. Du har en hare på dig. Jag skriker. Nej. Nej, men hallå, jag börjar gråta. Nej. Nej, folk, så hallå, vänta här. Hallå. Nej, jag vandaliserar. Det är så här får man inte bete sig. Nej, vänta, hallå. Nej, men nu ser det ut som att man har typ sovit med sminket. Det var en sketing. Det var en geting, ja. Vad kvar dig. Ja, det blev bra. Ja, hallå. Tutorial. Wow. Hej. Oh. Hej. Hey. Nej, men gud. Hallå där. En isbjörn. Ja. Vad heter den? Är det en samojed eller vad heter de? Ja. Ja. Så jävla fina. Åh, jag älskar dig. Oj, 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 oj. Heter jag? Spela för mycket, då blir man fet. Ja, fet. Då blir datan jag heter. Kolla. Fan. Alltså nu gäller det bara att hitta tillbaka till bussen som vi inte hittade ifrån till Stockholmsbussen. Men hur blir det nu då? Vi åker hem, tar det lugnt. Mm. Alltså jag känner bara efter korven så blev jag så jävla mätt och trött. Ja, men som alltid när man äter mat så bara vill man hem och sova typ. Ja, faktiskt. Ändå en helt okej kväll, va? Ja. Jag vet inte, vi hade ju inga förhoppningar egentligen. Oj. Så att... hunden. Husdjur. Later. Ja, så där då är jag hemma igen och jag har precis tvättat bort mitt smink och så tänkte jag gå och lägga mig snart faktiskt. Och min pojkvän är ute och dricker bärs med några polare. Så det är FF ett tag till. Men det var ju helt okej där borta på Iconfest. Vi kom ju som sagt i sista sekund så att ja, allting hade ju typ slutat i stort sett. Men alltså alla som kom fram och ville ta bilder och autografer och allting, alltså jag är så himla tacksam. Alltså alla har varit så himla gulliga och jag är typ nästan chockad. Jag hade ingen aning om att det var så mycket yngre som kollade på min YouTube-kanal eller så att man fick sig en liten tankeställare faktiskt. Man kanske borde börja bli lite mer städad, lite mer censurerad. Vad fan, så farligt är det väl inte. Och sen prisutdelningen det på kvällen. Det var ju lite tråkigt att alltså nästan ingen som vann pris var där. Alltså det var väldigt få där faktiskt. Och jag hade väl ändå förväntat mig att typ träffa någon man kände i alla fall. Liksom. Någon annan influencer som man kände igen typ. Men ja, det var knappt det faktiskt. Jag hade ju typ förväntat mig att det skulle vara som liksom blogg awards. Och, alltså på bloggtiderna liksom när det var blogggalan. Då var ju alla där. Alltså typ blogg awards och finest awards. Det var ju liksom Oscarsgalan för bloggare typ. Men ja, det är ju såklart nya tider och sådär. Men jag har haft en skitrolig dag och kväll med Jossan. Alltså, roligast var ju nästan när vi var hemma och hade lite party. Men så var det jätteroligt att få träffa alla som kom fram på Iconfest och sådär. Så att ja, jag är skitnöjd att vi gick dit i alla fall. Men jag tänkte avsluta vloggen här faktiskt. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att få hänga med mig och Jossan idag och följa med på Iconfest. Så får ni ha det jättebra tills nästa gång vi ses. Hej då, puss puss!